Jag heter Lisa och jobbar både som chef och säljare på Cybercom. Mitt jobb handlar mycket om att ta hand om min personal och hitta nya spännande projekt. Jag drivs väldigt mycket av att se mina konsulter utvecklas, även om det är inom ett teknikområde eller ett ansvarsområde. För tillfället jobbar jag väldigt mycket mot Volvo med ett erbjudande som vi kallar Automated Software Release. Och det går ut på att bygga en automatisk test- och byggmiljö i kundens befintliga verktyg. Det här sparar jättemycket tid och pengar åt kunden. Vi har en skön stämning på Cybercom och det är jättekul att gå till jobbet. Det är helt avgörande för mig att jag ska vilja stanna kvar. På Cybercom lever vi i värdeorden passion, innovation och förtroende. För mig betyder det jättemycket att vi lever innovation och jobbar med innovation. Det ger mig väldigt mycket energi och stolthet över vad Cybercom faktiskt kan åstadkomma. Jag trivs verkligen här och det tror jag du också kommer göra.